Thomas bytte bakgrund. Han är så jättebra. Han har inte gjort det där. Ja. Ja. Vi har ju extremt mycket spel som är i rullning just nu. Ja, mm. Vi trodde ju inte det, men så blev det. Ja, de kommande veckorna och just nu som vi spelar och sådär. Mm. Jag har spelat i helgen, det släpptes i fredags. Mm. Så släpptes det en samling, ja, på ett spel som redan har släppts till PS4. Och den här släpptes 2017. Mm. Och det är hack.hack/GU Last Record. Mm. Mm. Du hade ju lite att säga om .hack, att det har varit en storsäljare hos retrospelbutiker och spelbutiken, va? Ja, precis. Under, ja, det är väl nästan 20 år sedan nu. Mm. För 20 år sedan kom det första. Ja, precis. Så det här är liksom 20-årsjubileum. Ja, vi var väl en av de få som faktiskt tog in de här spelen. De kom in och försvann lika fort som de kom till oss. Så att, ja. Och de är fortfarande populära. Mm. Jag spelade en back in the day. Nu kommer jag inte ihåg vilken det var. Om det var Hack GU Rebirth som är första delen. Jag vet inte om det var den, men jag tror det. För jag kände igen det här nu när jag började spela. Mm. Den här versionen vi spelar nu på Switchen som har kommit i fredags. Den såg vi på PS4 2017. Mm. Och det här är liksom ett kärt återseende. Mm. Man känner direkt så här, det här är ett gammalt spel. Ja, det får man ju lov att säga. Ja, du har tittat lite på det här när jag har sprungit runt och så här. Jag hade en åsikt att det känns lite, när du springer runt så känns det lite som en sån här asset test i Unity. Mm. För det är liksom ingen så här fluid motion och så. Det är väldigt så här statiskt när du svänger och springer. Precis. Men det där kan man ju faktiskt, just när man tänker på sådana spel, så fick jag någorlunda samma känsla i Tales of Berseria. Mm. Som är ett mycket nyare spel. Som väldigt sådär. Det statiskt finns liksom. Ja, det finns liksom ingen acceleration eller stort. Nej. Det här är ju bara en små grej. Ja. För att jag måste säga, jag spelar här nu i helgen. Inte allt för långt. Mm. Men jag har spelat ettan som heter Rebirth. Och jag tycker jättemycket om det här. Mm. Det är ganska rättframt. Ganska enkel story att komma in i jämfört med Stranger of Paradise som jag också sitter och spelar nu. Mm. Men är det inte lite meta? Jo, Hack är ju även en anime-serie och finns som manga och allt möjligt så här. Jag har ingen koll på det där. Men jag vet liksom the premise av hela den här serien. Och den påminner lite om Sword Art Online. Men alltså i ett spel i spelet. Precis. Så att det är ett MMO. Precis. Ja. Ett MMORPG. Och på många sätt så spelar det som ett MMORPG fastän det är offline. Ja, precis. För att du loggar in i den här, du möts av, i princip i början här så möts du av ett gränssnitt. Log in to the world som den heter, den här världen då, va. Du loggar in, där kan du se andra spelare när de pratar med dig och så här, va. Ja. Det sägs ju inte speciellt mycket, men det finns liksom en känsla av att andra spelare där. Ja, fast det är ju inte det, utan de leker med tanken då. Precis. Att man är en spelare. Det ska vara liksom tanken här att vi är i ett MMORPG med massa spelare. Och det är också rätt intressant för att vi kan ju logga ut från själva spelet och komma till... Vi kommer liksom till desktopen. Mm. Och där kan vi läsa mail, vi kan kolla så här videoklipp, vi kan kolla på forum och få ledtrådar och så här till The Lore. Liksom. Vi spelar som Haseo. Han är en spelare i The World R2 som det heter där. Det här är den andra iterationen av The World. Mm. Vad som hände med The World 1 får vi veta liksom innan i de andra spelen. Mm. Men vi kommer inte gå dit. Det första som händer är att vi stöter på två stycken personer som ska hjälpa oss. Mm. För vi är ju noob liksom. Ja. Och de ska hjälpa oss här med hur slåss vi och allt det här och så. Men vi går liksom i ett bakhåll. Det här är player killers. Mm. Så att de nitar mig totalt. Fast forward... då 8 månader. Mm. Då har vi liksom hållit på. Ja, vi blir räddade av en snubbe som heter Ovan där. Mm. Ovan räddar oss. Och fast forward 8 månader. Då har vi liksom buffat upp. Så vi har blivit The Terror of Death. Mm. Som är då, Haseo har blivit The
The PKK, The Terror Death. Han är som player killer killer. Ja. Så han glider runt här i The World R2 och dödar liksom massa player killers. Ja. I jakt då på en karaktär som heter Tri-Edge. Och Tri-Edge är en spelare som är ansvarig för att 6 månader innan, det var ju 8 månader vi har tränat, 6 månader innan så har han placerat Chino, kompisen, Haseos kompis, i koma, liksom dödat karaktären och placerat IRL-personen i koma. Ja, just det. Så nu måste vi då hitta Tri-Edge och ställa allt till rätta, se om vi kan få Chino ur koman liksom. Det här tar sin... historien är liksom... Den är 3 delar normalt. Vi ska säga. Det är Rebirth, Reminisce, Redemption. Och nu har vi en 4:e del som heter Reconnection. Mm. Så från början hade vi 3 delar. Nu har vi liksom 4. För vi har en till del som har kommit här nu. Det var inte något som heter Infection. Ja, men det är ett annat spel. Ja, det är det. Mm. De här som jag sa, det här påminner ganska mycket om Sword Art Online. Jag har inte spelat Sword Art Online. Men jag har sett animen. Mm. Och jag tyckte väldigt mycket om den, för man är liksom i den här VR-världen, där blir de instängda, de kommer inte ut liksom. Mm. Och dör du i spelet, så om jag kommer ihåg rätt, så dör du på riktigt. Mm. Så det blir liksom så här a race of life and death. Och det här är lite samma känsla, att det är vi har känslan det hela tiden att det finns någonting utanför, att vi sitter utanför, men vi är inne i ett MMO liksom. Ja. Grafiskt sett och spelmässigt sett så känns det här att det är ett äldre spel. Ja. Det är ett PS2-spel som har blivit upppiffat och uppspiffat och ser ganska bra ut. Mm. Vi får tänka på att det är en Switch där. Ja. Mm. Det är extremt mycket så här cutscenes. Extremt mycket animerade scener emellan. Ja, och de är väldigt fina. De är jättefina. Ja. Fortfarande så ser man ju att det är, ja, det är liksom ett gammalt spel. Mm. Men även liksom spelet, när du sitter på den lilla skärmen i handheld, jag skulle inte blåsa upp det på en 75-tums tv kanske, men när du sitter i handheld så är det här en supermysig känsla. Mm. Det här är någonting som jag verkligen har trivs i den här världen. Hur skulle du säga att systemet är bra? Alltså, är det ett klassiskt JRPG? Ja, det är det. Det är, det är väldigt, väldigt enkel battle. Mm. Du låser ju upp mer och mer grejer sen. Mm. Dit jag inte kommer, för jag har inte spelat allt för långt. Liksom. Jag har inte hunnit på bara någon dag. Ja, men du hade spelat det... Jag spelade för länge sedan. Ja, ja. Men det är liksom 20 år sedan. Jo, jo. Men du har, det... ändå, du har ju gjort det. Mm. I det här så är det bara så här, du trycker i princip bara på A. Mm. Och sen så har du en skill trigger som innebär att du kan trycka på R-knappen. Mm. Och då kan du med dina knappar så kan du trigga skills liksom. 4 ja, stycken olika skills. Och de kommer du kunna uppgradera. Men det blir liksom som en power move liksom. Mm. Jag skulle säga att det är ju lite, det spelar lite som en hack and slash när du är där inne. Du springer på de här goblins eller vilka du nu möter och bara bankar tills de är döda liksom. Det blir nästan casual. Mm. Det är inget större djup i striderna skulle jag säga. Men det blir början? Nej, från början. Ja. Det växer ju med att du byter moves och så vidare. Mm. Och så vidare. Men det är tillräckligt tycker jag. Mm. Hur är miljön? Miljön är... Är det sci-fi eller fantasy? Ja, du... Mittemellan. Mittemellan skulle jag säga. Mm. Det är ju liksom gamla byggnader. Ja, men det är... Jag skulle säga att det är... det är som att säga Final Fantasy, vad det är oftast. Ja, precis. Svårt att säga. Mittemellan. Mittemellan. Det är jättesvårt att säga vad det är. Det är intressant att vi har ju så här Chaos Gates, mm, som finns lite här och var. Och de här Chaos Gates låter dig att... i spelet kan man antingen åka till Root Towns. Och Root Towns är egentligen bara städer där det inte händer någonting. Det finns NPC:er och allt, ja, sånt där. Och sen så finns det ju dungeons i princip. Och de här kommer åt via Chaos Gates. För att komma till en värld, du kan antingen åka till en random till exempel. Eller den som du redan har varit vid. Eller så kan du åka till en där du får slå in 3 keywords. Mm. Och det kan vara typ peaceful, dangerous, waterfall. Så du väljer 3 stycken keywords. Mm. Och beroende på vilka keywords du väljer så blir världen på ett speciellt sätt liksom. Ja, okej. Jag har inte listat ut om det här är helt random. Jag tror inte det. Mm. För du kan ju träffa på någon som säger nu ska vi åka till peaceful, peaceful, tranquil, waterfall. Jaha.
Så att jag kan inte svara på om det är liksom, jag tror inte att det är random. Jag är ytterst tveksam att det är liksom random generated, men du får liksom keywords ibland så att du kan åka till de här världarna liksom. Det som händer då i det här spelet är att det är ganska snabbt i spelet, så lite spoiler jag. Okej. Okay. Ja, om man känner att man inte orkar spela över en eller två timmar liksom. Mm. Så att det är ganska tidigt i spelet. Det som händer är att vi är ju nu the terror of death. Ja. Vi är level 133 om jag inte minns fel. Vi är liksom OP. Mm. Vi dödar PKs överallt. Mm. Liksom. Vi får nys på vad Tri-Edge är. Mm. Mm. Vi träffar Tri-Edge och Tri-Edge är ju super super OP. Så Tri-Edge spöar dig liksom totalt. Mm. Det innebär att vi kommer tillbaks till det här. Nu är vi liksom med. Innan när det hade gått 8 månader, då fick vi inte bara med att bygga upp. Nej. Utan nu är vi liksom tillbaks på level 1. Vi är som en noobien och där börjar liksom spelet. Ah, okay. Där kommer du då, du stöter ganska snabbt på 2 stycken party members som kallar dig noob. Du står och säger I am Haseo, the terror of death. No, you're a noob. Där liksom börjar vi bygga upp igen. Mm. Och det som är intressant här är att vi i de här pauserna emellan att slåss mot goblins och allt möjligt, då kan vi snacka med våra teammedlemmar. Vi kan ge dem gifts och bygga upp liksom våran relationship. Så det finns en dynamik där att man kan liksom vårda kontakten där liksom. Hur är det någon voice acting och sådär? Ja, voice acting tyckte jag var helt jättedålig. Ja. För det är liksom en pet peeve för mig, det vet du, att jag spelar ofta japanskt snack. Mm. För att dels så, man förstår inte vad de säger. Mm. Ja, jag förstår kött och matte och liksom vissa ord så här, nandayo, som alla gör. Men i det stora hela så, kör du japanskt så behöver du inte lägga någon större vikt vid det. Men när du kör amerikanskt, då blir det ofta så här. Det känns överspelat. Det ska liksom mycket till för att ha bra röstskådespeleri. Mm. Och allt som oftast så har de inte lagt det krutet. Så det här känns liksom som ett avsnitt av Disney Dags typ. Mm. Det finns röstskådespeleri där och det gör väl sitt jobb. Det gör inte sämre än många andra spel. Okay. Det gör inte bättre heller. Kommer du fortsätta spela det här nu då? Jag kommer definitivt att fortsätta spela. Ja. Sen vet jag inte om jag kommer spela alla 4 delarna. Det känns ju som en... Ja, det är ungefär 80 till... De säger 80 till 150 timmar ungefär. PS4-versionen. Ja. Om du är completionist eller vill klara det liksom. Men du köper Switch? Jag köper Switch. Mm. Och jag tycker att det här är så pass nostalgiskt och så pass härligt. Och det känns verkligen som ett välvårdat gammalt spel. De har gjort det här på ett bra sätt. Precis som de gjorde med Skyward Sword eller vad nu må vara för spel. Mm. Liksom. Nu är inte Skyward Sword så gammalt. Nej. Men det här känns som en absolut en värde liksom remaster eller vad man ska säga. Mm. Och jag tycker att har man det minsta liksom intresse av serien av .hack, då är det här givet. Ja, för det är ju väl, det är ett bra paket. Det är ett jättebra paket. Ja. Det är 4 spel i liksom. Ja. Sen finns det cheat mode och det finns... Cheat mode? Ja. Jag vet att jag inte spanat in cheat mode på Switch, men det ska finnas på PS4. Och cheat mode är... Där är du det kan någon slags premiss på att det är ett spel som man har cheats i spelet? Man säger. Ja, du kan spela... Du kan tydligt, jag har inte testat det, men jag vet att det ska finnas. Du kan spela varje del i spelet maxbuffad. Liksom. Ja, okay. Så du kan gå in och ha max level och ha max prylar och sådär för att uppleva storyn. Okay. Så jag måste fortfarande undersöka om det här finns, men jag vill inte göra det. Jag tyckte att det... Jag vill spela spelet som det var tänkt. Liksom. Mm. Från ettan och framåt. Det är lite lustigt om man gör det. Alltså, att de gör det liksom man slår för igång att cheat. I ett spel. Man slår igång cheat mode och börjar spela första superbuffad. Ja. Det är lite lustigt. Ja, jag gillar den här grejen att det här är ett spel i spelet. Mm. Att du liksom har en desktop som du kan logga ut till och sitta och läsa de här meddelanden. Kolla forum och få lite lore liksom. Mm. Och sen logga in och spela här. Och dina partymedlemmar kan ju vara offline ibland. Mm. Så då kan du få någon så här low level crap
karaktär att spela med liksom. Jaha. Så att, ja, men det här är ju jättespännande. Det är ett kul system, ja, hela det här. Premissen är lite lustig. Ja, gillar man rollspel, gillar man lite nostalgiska rollspel, mm, då är det här kanon liksom. Ja. Jag tycker väldigt mycket om det och jag kommer att definitivt fortsätta köra. Jag vet inte hur jag skulle gradera det på, säg, en PS4, mm, när du spelar på en stor skärm. Jag gillar att du har det handheld. Ja. Det är helt super att kunna sitta på tåget hem när jag åker hem varje dag. Ja. Eller du vet, när jag är i sommarstugan. Eller... Ja. Det är super, super trevligt. Tror inte det för dig. Nej. Det är nog lite för... Det är väldigt rätt fram och ganska simple story till en början liksom. Mm. Jag tror du vill ha lite mer djup. Nej, alltså det är väldigt svårt för mig. Jag har ju alltid kikat på dem, men jag har liksom inte... Du har inte kommit in i det. Nej. Jag gillar storyn, mm, för att det är ju... Tittar du tidigare så är det... Tidigare delar så är det en AI som heter Aura. De bygger upp The World 1. Det liksom utspelar sin alternativ verklighet det här. Alltså IRL-en där. Mm. Det här utspelas tydligen 2017 i en alternativ Tokyo eller vad man säger då. Och det finns ju liksom en bra lore där bakom. Så att vill man ha en härlig serie här, så tycker jag att man definitivt inte ska missa den här. Mm. Kommer du spana in den? Nej. Aldrig. Men hur ska vi hyra? Vi kan ta Switchen och testa. Ja, men herregud. Ja. Du får välja på Lost Ark. Eller... Ja, du får knappt spela Lost Ark. Du spelar en massa annat. Ja. Ja. Har du några frågor om det här, posta dem gärna nedanför. Yes. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.